stegrade, men vad ska hända sen? För efter natten kommer gryningen, då slagna män ska resa sig igen. Och den som föll ska leva i en sång. Vi vet att natten blir till dag, att seger följer efter nederlag. Ett enat folk kan aldrig trampas ner. Vår motståndskamp ska samla fler och fler och fler. Och herrarna får vika när vi vet att inget kan stå mot vår enighet. Så svara, herrar, vem har plöjt er jord? Vem bryter koppan fram ur era berg? El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Ni talar om nation och fosterland, men vem har satt gevärer i er hand? Er rätt, er tro, er ordning och er lag, de köptes av ett USA-bolag. Men hur vårt nederlag ska växa då? En kunskap som ni aldrig kan förstå. Ett enat folk kan aldrig trampas ner. Vår motståndskamp ska samla alla folk mot er. Och herrarna, vår rika när vi vet att ingen kan stå mot vår enighet. Och obetvingligt bryter ropen fram från Chile, Guinea, Cambodja och Vietnam. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido.